Hej! Mitt namn är Kia och jag är multidimensionell mentor och spirituell coach. I den här videon så tänkte jag prata lite grann om speglar och hur det vi ser och möter i vårt yttre är en spegel utav vad som pågår i vårt inre. Allting är egentligen en spegel och speglar dig, vare sig det är en människa, ett djur eller fysiska saker. Det beror bara på hur öppna vi är för att se allting som vi möter i vårt yttre och allt som vi upplever. Om du blir triggad av någon, att du känner att du blir arg och irriterad, så är det en spegel av någonting som du kanske i grund och botten är arg och irriterad på eller besviken på inom dig själv. Att du har någonting som du inte riktigt vill se och inte riktigt vill ta på. Det här är i och för sig, det är oerhört svårt att veta och se de här sakerna om man inte börjar att jobba med medvetenhet. Att öppna upp för att bli medveten och se såna här saker. De allra flesta går runt i livet och har ingen aning om att man kan använda speglar i sin omgivning. Och att det som vi ser i vårt yttre och möter i vårt yttre faktiskt speglar vårt inre. Det krävs en ganska stor portion och dos av medvetenhet för att använda sig av det här. Men vill man på något sätt jobba med sin personliga utveckling och komma vidare i livet, få andra resultat, så är det ju bra att titta på vad det är man har inom sig som faktiskt stoppar en från att komma dit. Och en sak kan vara bland annat att använda speglar i det yttre. I somras så bodde jag på Cypern, eller jag har bott där i nästan ett helt år. Och jag ska ta ett exempel. Jag delade ett hus med en vän och hon hade en hund. Och när hon var borta så tog jag hand om hunden. Och vi var ute och promenerade och jag har ingen som helst erfarenhet av hundar sedan tidigare överhuvudtaget. Så för mig var det en ny värld att utforska hur det var att ha ansvar över en hund och gå ut och gå och ha de här rutinerna och så vidare. Så jag såg fram emot det. Och vi var ute och gick och kände att vi skulle lära känna varandra, jag och hunden. Och hon hade en tendens att alltid vilja gå in på vägar där det var som en vändplan eller en återvändsgränd. Att vi kom inte längre, för då var vi tvungna att gå in på en människas eller en familjs tomt. Och det här retade mig lite. Jag tänkte, men varför ska du alltid gå in där? Du vet att vi kommer ingenstans. Och det här var varje dag samma på olika ställen när vi försökte utforska området. Och en dag så tänkte jag så här, okej, vad gör hon om jag bara, vart vill hon gå? Så att vi gick in på en återvändsgränd, eller det var en vändplan där, längst in bland flera hus. Och hon ville bara fortsätta gå. Och jag tog henne ut till större vägen och sa, nej, vi kan inte gå där. Och hon gick in, ville gå in igen, för jag följde efter henne och sa, okej, vad vill hon gå? 4 gånger gick hon in på samma återvändsgatan. Och då var jag gråtfärdig och förtvivlad och tänkte, men herregud, vad är det som händer? Varför ska du in hit? Och då fick jag bara plötsligt, som från en blixt, bara pang, så kunde jag se vad hon speglade hos mig. Hur jag gör och har gjort i mitt liv. Att många gånger i olika situationer så är det som att jag går in i en återvändsgata i situationer som uppstår i livet. Och ibland så vill jag bara fortsätta trycka på där. Och jag går och går och går och står där liksom och kommer ingenstans. Även om jag är medveten om det, så har jag en vilja som så gärna vill ta mig vidare. Och så då fortsätter jag gå in på de här återvändsgränderna och gatorna. Fast jag vet att det egentligen i slutändan inte är någon idé. Och så blir jag arg, frustrerad och besviken för att jag inte kommer vidare. Och jag såg det där så himla tydligt. Och det var som liksom att någonting
liksom burrar till inom mig. Och sen så var det som att bara, när jag såg det och fick den insikten utav vad det var som hunden speglade i mig, så vart jag bara full i skratt liksom och kunde se det här mönstret tydligt inom mig själv, att okej, ja men hon speglar ju precis det jag har gjort och det jag gör i olika situationer i livet. Och det roliga med den, intressanta ska jag säga, med den händelsen var att efter den dagen, efter jag fick den insikten, så gick hon aldrig in på en sån vägna mer. Vi hade inte det problemet, hunden och jag. Så saker i vårt yttre är oftast där för att spegla någonting i vårt inre. Och kan vi ta till oss vad det är som det yttre vill spegla, och vad det är som det väcker inom oss i det inre, då brukar det problemet lösa sig själv i det yttre. För det är som en spegel. Det vill bara visa oss någonting. Kärleksfullt och omsorgsfullt visa oss någonting. Utan att stå med någon pekpinne eller utan att döma eller kritisera oss på något sätt. Utan det är bara där för att visa oss hur vi kan ta oss till nästa nivå. Hur vi kan komma vidare och leva ett lättare liv. Det här är bara en händelse utav många, många, många. Men jag har ett annat exempel med huset vi bodde i på Cypern. Så hade vi lite problem med tillförseln utav vattnet. För vi bodde längst upp i en backe. Vilket gjorde att vattnet forsade så kraftigt i vattenledningarna. Det var så kraftigt tryck neråt. Så att det missade vårat lilla rör för att komma in till vårat hus. Så vi hade vatten, vi köpte, man köper vatten där och så laddar man liksom det på sitt hus. Och så har man tillgång till det. Men vi fick inte tillgång till det i början. Vi hade jätteproblem med det för att det var så högt tryck. Så att vattnet kunde liksom inte pressas in ordentligt i våran mindre ledning som gick från själva huvudledningen till in till huset. Och det här var också en spegel som jag insåg att jag hade sen också. Att jag har, om vi säger vatten är ju oftast en spegel för känslor och våra känslor inombords. Så jag insåg liksom att jag hade tillgång till känslorna. För de är ju inom mig. Men på något sätt hade jag ju strypit åt att jag hade access, liksom, ja, tillgång ändå till dem på något sätt. De fanns ju där. Jag hade dem. De var ju mina. Men ändå så hade jag begränsad tillgång till dem. Och det är också att jag kunde se insikter och få röd tråd som jag kunde följa i olika sammanhang i livet. Och sen så löste sig vattenproblemet bara. Likaväl om vi möter en annan människa, så kan det också vara, jag har haft ett problem i mitt liv också. Och det har varit att jag har mött väldigt, väldigt många underbara, härliga människor. Och men när jag har velat gå in i samarbeten eller i relationer eller olika saker i livet. Jag ska inte säga så här har det inte alltid varit. Men det har varit ett genomgående mönster emellan varven. Att jag har kunnat sett att människor har jättegoda intentioner och vilja och tankar och verkligen vill. Men sen händer livet och då prioriteras det annorlunda. Människor prioriterar annorlunda och så gör jag också. Absolut, saker händer i livet och då får jag omprioritera eller vissa saker är viktigare än andra och så vidare. Men någonting som har varit en röd tråd för mig är att jag har inte blivit vald. När livet händer. Och det kan ha varit i både vänskaper. Det kan ha varit i vissa familjesituationer sedan länge tillbaka. Och relationer eller samarbeten. Eller på jobbet eller någonting. Liksom att, och det är ingen som menar någonting illa med det. Och intentionen från människor har inte varit elak eller dålig. Utan det bara händer. Jag har sett att ja, men så här är det ju. Att jag blir inte, jag ska säga, vald. Fast inte från en negativ perspektiv som jag vill uttrycka det nu. Men jag vill ha andra resultat i livet. Jag vill ha människor som prioriterar in mig i sitt liv och så vidare. Och då kunde jag också se, för det här har ju också varit en spegel under en längre tid. Som jag inte har varit
tillräckligt redo för att se. Och nu för inte alls så speciellt länge sedan så såg jag det här mönstret genom mitt liv. Som jag inte har sett tidigare. Det var liksom som att jag kunde kliva ur mig själv och se den större bilden. Och där kunde jag då se att, men hur ska jag få andra att välja mig när jag inte väljer mig? Så jag insåg ju hur i olika situationer hur jag inte väljer mig. Utan hur jag har valt andra före mig själv. Och det är inte så konstigt då att jag upplever att människor i min omgivning inte väljer mig på det sättet som jag önskar bli vald. För att jag har inte valt mig själv på det sättet. Så där har ni lite exempel på olika speglar. Men också om du blir irriterad på någonting. Om du känner att det är en egenskap hos någon människa som du inte riktigt gillar eller som irriterar dig på något sätt. Så är det ju oftast en egenskap inom dig själv som du inte, som du själv gömmer och inte vill se. Vi har, som människor och individer här på jorden, så har vi tillgång till alla egenskaper. Precis alla egenskaper som finns inom varje individ. Sen betyder det inte att vi använder alla de egenskaperna. Eller att de är dominanta. Det finns ju vissa som är mer dominanta än andra. Men alla egenskaper finns inom alla. Och när vi triggas av någonting och blir störd av någonting hos någon annan, någon egenskap, så är det en egenskap inom oss själva som vi inte riktigt bejakar eller vill se eller accepterar att den finns där. Och är vi öppna för att se det här, att okej, men nu vart jag triggad, nu vart jag faktiskt sur, eller jag vart besviken, eller jag känner frustration eller avundsjuka eller vad det nu kan vara. Det kan till och med vara en egenskap så som beundran. Det behöver inte bara vara de negativa känslorna, utan det kan även vara positiva känslor. Men då finns känslan där för att visa dig på vägen till en egenskap som du har inom dig. Och utan att sätta i kategorier rätt eller fel, bra eller dålig, det är en egenskap. Det behöver inte betyda att man behöver använda sig av den. Det bara räcker med att man ser den egenskapen. Och accepterar att det är en del utav en själv. Min erfarenhet är att om man är villig att se det här och gå tillbaka in i sig själv. När man triggas utav någonting, när något i ens yttre värld speglar en del av ens inre. Så har du möjlighet till att hitta nycklar till ett lättare liv. Många av våra känslor och reaktioner som vi har autonomt och på det vi reagerar på i vår yttre värld kan ju ibland vara ett hinder för att vi ska kunna ta oss framåt och nå dit vi vill. Så att vara så ödmjuk mot sig själv, autentisk och sann, att våga erkänna de här sidorna hos sig själv. I vissa situationer är det ju väldigt, väldigt svårt att speglas, att kunna hitta en direkt relation. Och det behövs inte alltid hitta en direkt relation när man ser en situation eller en egenskap som man inte är så förtjust i. Ibland så kan du inte hitta den röda tråden och hitta den direkt till dig. Men det räcker oftast med att du bara ser den och att du bara, okej, ja, det där är en egenskap som jag skulle kunna ha. Ibland, eller i det här och det här situationen, kanske den skulle kunna vara bra att ha. För de egenskaper vi oftast inte vill ha inom oss själva och de vi försöker att undvika att visa, ibland kan det visa sig vara våra största och värdefullaste verktyg som vi faktiskt har. I situationer som vi kanske inte kan tänka oss, men i vissa situationer så kan det visa sig att de skulle kunna vara det absolut bästa redskapet du har inom dig. Ja, speglar.
De är intressanta. Jag har valt att gå verkligen och committat mig all in till att bejaka och acceptera sidor av mig själv. Och har varit öppen, väldigt öppen för alla olika sorters speglar, vilket har tagit mig till helt andra nivåer när det gäller min medvetenhet och min egen utveckling. Andliga och spirituella, själsliga utveckling helt enkelt. Det har tagit mig till helt nya nivåer. Men jag har också varit committad 100% till att verkligen se allting det som hindrar mig för att ta mig själv till nästa nivå. Och jag känner att nu har jag kommit dit där jag är redo för nästa nivå. Och det jag gör nu, som jag också, den här videon är en del av, det är att jag har committat mig till just do it. Där jag ser att jag kommer vara i framtiden, eller inte där jag kommer vara, där jag ser att jag är i framtiden, att jag redan nu börjar ta steg för att agera så som jag ser mig själv agera och göra i framtiden. Därutav bland annat den här videon, som de flesta andra videos är, för att för en vecka sedan idag, det är måndag, och förra måndagen så committade jag mig till att just do it. Jag ska lägga ut minst 3 videosar i veckan och prata om olika ämnen. Och det här är en av dem. Så jag är committad till att ta mig själv till nästa nivå. Och nästa nivå bestämmer jag och skapar jag att ska bli någonting helt magiskt. Och helt annorlunda än vad den har varit tidigare. Jag har läst klart den boken jag läste som varit livet tidigare. Mitt liv ända fram tills nu, typ. Och nu håller jag på och skapar baksidan och skriver baksidetexten på vad nästa bok ska innehålla. Det blir en helt ny genre, en helt ny genre, från en helt ny avdelning från en helt annan plats. Så jag är committad till att se i andra och använda andra som en spegel till vad som händer inom mig. Är du committad? Är du beredd att committa dig till det för att kunna ta dig till nästa nivå? Vad är det du triggas utav? Vad är det du känner att du skulle behöva bejaka och acceptera inom dig? Vilka styrkor och egenskaper kan du lyfta fram? Vilka egenskaper som du ser som negativa skulle du kunna använda som ett positivt verktyg? Hur skulle du kunna ta det till nästa nivå genom att använda din omgivning till speglar? Kanske du redan på en gång nu kommer på någonting som är en spegel. Någonting som du verkligen retar dig på i ditt liv och så vidare. Och som sagt, det kan vara ibland svårt att applicera just den specifika situationen in på ditt liv. Men om man ser det från en lite större, ur ett större perspektiv, så kan det ibland vara lättare. Eller att du har någon att bolla med som kan hjälpa dig att se det här från ur deras perspektiv. Så ja, uppmuntra dig till att se speglarna i din omgivning. Och vad är det som triggar dig? Vad är det du kan komma vidare ifrån? Vad är det du kan få hjälp med för att ta dig till nästa nivå? För att vara där du vill vara. Där du ser dig själv att du kan vara. Så hur committade du? Jag är 100%. Och jag ser fram emot att få höra dina åsikter. Dela gärna dina kommentarer. Ge mig en tumme upp om du gillar den här videon. Och följ mig på sociala medier. Tack för att du tittat.